Hejsan! Jag är i Umeå på plats och ska höra vad folk här i Umeå ska göra på sin semester. Häng med! Åka till Stockholm och vara hundvakt. Okej, vad roligt. Ja. Är det något mer inplanerat? Ja, det är... vad heter det? Elitloppet ska vi också ner och titta på. Näst kommande helg. Det är ju nu, snart. Vad ska du göra i sommar? Jag ska köra go-kart-tävlingar. Okej, vart då någonstans? Runt om här i Norrland och lite ner i södra Sverige. Okej. Ja. Tävlar du? Du tävlar? Mm. Okej. Har du några mer planer? Du ska vara i Umeå eller? Ja, jag ska mest vara i Umeå. Var med kompisar och så. Okej.